Foi bem legal, ó. Det är inte så lätt som man tror. Du står längre ner istället. Ta på den längst ner. Denna? Mm. Jo, du slider. Nej, jag slider. Ska jag bra, tycker du? Ska jag ta över? Kan du ta dem först? Ja, jag tar dem här. Nej, jag tar. Får de nu inte över det? Kan du inte ta med den där som du gjorde? Kroken? Jag ska ta den. Nej, så den är nu.